herrar. I kväll så tänkte jag och Sean Banan göra ett trick med en röd ballong. Och ett tråd. Ja, men visst. Och det är tråden, Sean, som är så viktig, eller hur? Absolut. Ja, så jag tänkte vi ska göra det här väldigt noggrant. Okej, vi börjar enkelt. Hur många trådar? Ett tråd. Ja. Och efter ett tråd så kommer det alltid... två tråd. Ja. Och efter två kommer det alltid... tre tråd. Ja. Det var lite tvekan där. Ja. Tre och efter tre. Ja, men gör så här. Hur många? Sen har vi... fyra. Mm. Och vi har fem. Fem trådar. Ja. Och Sean, nu är det väldigt viktigt att du tar och lindar runt de här trådarna och gör en liten boll. Absolut, självklart. Ja. Vi ska göra en boll här, mina damer på mina herrar. Är ni förväntansfulla? Du, en liten Sean, boll. Vi tar den här bollen. Och för att säkert skull så tänkte jag att vi sätter den på tråden så här. Okej, bra. Ja. Och så håller du tråden. Ja. För jag tänkte att om du bara andas lite grann på bollen här. Ja. Andas, inte spotta. Gör så här. Yes! Varsågod! Söta lilla farbror. Oj, herregud. Hantera dina ballonger. Jag tänkte tillsammans med Sean att vi ska lyfta magin till en högre nivå. Ja. Så vi tänkte trolla med... gas! Ja. Sean, vi visar vad vi har tänkt oss. Absolut. Ja. Varsågod. Sean, varsågod och slå dig ner på stolen. Oh, tack, kära kollega. Här har vi en ballong. Fäst i en mutter. Men ballongen är fylld med heliumgas. Mm. Sean är fylld med... ja, hans lungor är fyllda med luft. Vi tänkte att med hjälp av magi så förflyttar vi heliumgasen till Seans lungor. Samtidigt som luften i Seans lungor förflyttar sig till ballongen. Häftigt, va? Ja. Det ni kommer märka, nu jag vet vad ni tänker, det här är oerhört farligt. Absolut. Men för att Sean inte ska bli skadad under det här numret så är det viktigt att han försätts i trans. Sean, tänk på någonting som lugnar dig. Kiki Danielsons rumpa. Okej, 3, 2, 1. Så! Hur känns det, Sean? Jag låter som Linda Bengtzing. Så. Hörrni, en